Vi kör banne med en onsdagsbira även denna onsdag. Och vi har ju en halvny i alla fall öl från Aka Brygghus i Kungsbacka. KBA Schwarzbier. Ha, ett underbar ölstil. Som får alldeles för lite uppmärksamhet i hantverksölsfären tycker jag. Vi har med det lilla snygga Aka-glaset här. När man köper en B-flight hos Aka Kungsbacka, då får man de här snygga på ett gäng, en tre eller fyra stycken. Fyra tror jag det är. Jag har inte läst på ett skit om den här KBA Schwarzbier. Så att jag tänker att Christian på Aka kanske vill komplettera med någon form av information. Jag ska bara njuta. Prova en öl. Onsdag, lillördag, piglördag. Kalla det vad ni vill. Oh, det är goda, härliga rostade toner och kaffe och kanske lite lakrits med. Ja, jädra. Vi får dyka in. Den där, jag ska bara visa upp den först, kolla. Snyggt, snyggt. Så ser den ut. Den har precis de här goda tonerna. Kaffe, lite choklad, lite bränd malt, hårt rostad. Ett uns lakrits med. Satan vad fint. Och burken skiljer sig lite grann mot Akas övriga burkar tycker jag. Ja, den är riktigt snygg. Stilren klassisk. Precis som den här ölstilen. Schwarzbier. Ja, nu är en fantastisk fortsatt fin onsdag. Så får vi se om onsdagsbira kommer tillbaka en annan onsdag från hantverksbira. Skål på er!